Jag heter Tobias Harding som sagt. Jag forskar om kultur och civilsamhälle i vanliga fall. Och har fått i uppdrag att skriva då en rapport för Folkbildningsrådet räkning där vi utvärderar studieförbundens kulturprogram. Och en inledningssak vi kunde konstatera är att det här inte funkar. Hallå? Ja, jag kan stå här. Nej. Finns det någon hjälp att få i salongen här? Jag kan börja prata ändå. Egentligen så visar ju undersökningar att man hör inte så mycket när det är PowerPoint. Nej, utan man, det är den levande berättelsen som gör det. Så är det. Ja. Ja. Det som jag håller på att utvärdera är alltså studieförbundens kulturprogram. Det vill säga en del av studieförbundens verksamhet som inte är studiecirklar. Det handlar alltså om öppen verksamhet där någon står på en scen eller motsvarande, så här till exempel, och framför någonting. Det kan vara föreläsningar, utställningar, teater, musik, sång. Alltså i stort sett kulturframträdanden. Med en definition som då skiljer sig ifrån studiecirklar som är människor som några stycken människor som träffas flera gånger. Medan kulturprogram är människor som träffas vid ett tillfälle och det är ett framförande. Och som sagt, det är en öppen verksamhet som vi konstaterar då med den definitionen. Nu vänder sig den. Ser man på statistiken kan man konstatera att kulturprogrammen ökar. Det är en ökande verksamhet i folkbildningen. Det är bortåt 340 000 kulturprogram som arrangerades eller rapporterades av studieförbunden förra året. Samtidigt så kan man konstatera att studiecirklarna minskar i antal. Och det här gör någonstans att det är värt att titta på och reta skälen till att vi står här och diskuterar kulturprogrammen idag. Det är någonting som händer och det är någonting som påverkar vad studieförbunden gör för någonting. Eller snarare det är en mätning av vad studieförbunden gör. Det finns mera öppen verksamhet och det finns, menar en del av de studieförbundsföreträdare vi har talat med, vissa svårigheter med att få människor att lova bort sig så att säga, att teckna in sig för att komma till en studiecirkel flera gånger. Men det verkar på något sätt vara lättare att gå på någonting som händer en gång. Ja, 340 000 är väldigt mycket och nu har vi då fått i uppdrag att undersöka vad de här programmen gör, vad de är, om de uppfyller folkbildningens syften, om de bidrar till att kultur kommer ut i landet på olika sätt och ger människor få tillgång till det. Så därför så har vi, för att då inte försöka titta på alla dessa 340 000 kulturprogram, så har vi gjort intervjuer och enkätundersökningar i fyra stycken kommuner som vi har valt ut som fallstudier. Och det ser ni att de är utspridda över Sverige. Vi har valt ut, eller Folkbildningsrådet har valt ut åt oss, Storuman, en kommun i Västerbottens inland, Västerbottens läns inland. Rättvik i Dalarna vid Siljansbygden. Jönköping och Helsingborg. Det är alltså två stycken större städer och två stycken ganska små kommuner, landsortskommuner. Det är inga storstäder, men i övrigt så är det här ändå en ganska stor spridning. Och det är naturligtvis också, som vi ser, en geografisk spridning. Det är skillnader i demografi. Det är inflyttningskommuner, det är utflyttningskommuner. Det är olika ekonomiska förutsättningar. Olika storlek. Alla de här har en ganska stark folkbildning kan man konstatera. Och studieförbunden är relativt starka på alla de här ställena. Och vi har tittat på en mängd olika kulturprogram. Vi har intervjuat människor. Vi har fått en bild av den här enorma mångfalden som vi har och ser. Vi pratar om körer som framträder i kyrkor. Vi pratar om ungdomar som spelar rockmusik. Vi talar om rockband som gör sina första framträdanden. Vi pratar om föreläsningar, om populärvetenskapliga ting, om medicin, om samhälls,
aktuella ämnen, politik. Vi pratar om människor som får pröva medeltida fäktning. Vi pratar om dragspelsmusiker som reser till byar i Storumans fjällvärld eller till äldreboenden och människor som inte kan komma ut på kulturprogram därför att de inte kan röra sig ut från äldreboendena helt enkelt och får musikframträdanden och får vara med om en kulturhändelse. Arabisk kalligrafi, nu har jag sagt ganska många saker, men det är alltså som ni hör en enorm spridning, inte bara i geografi utan också i ämnen och i sammanhang, och mycket sker i samarbete med föreningar. Jämför man med kommunernas, för vi har också tittat på de här kommunernas eget utbud, försöker se det här i ett sammanhang om ett lokalt kulturutbud. Ja, det här är de här kommunernas kulturutgifter och det är mätt i kronor per invånare. Man kan konstatera att bibliotek är någonting som alla kommuner har och som är någonstans en grundbult i kommunernas kulturutbud överallt i Sverige. Det är också lagstadgat att de ska ha det. Också musik- och kulturskola finns åtminstone i de här kommunerna och i stort sett alla kommuner. Det är också någonting som är ganska avgörande. Och man kan se att i de mindre kommunerna här så spelar de här grundverksamheterna, särskilt biblioteken, en större roll. Man kan också konstatera att i Storuman så sker musik- och kulturskoleverksamheten, har man lagt ut den i en förening som samarbetar med ett studieförbund. Så där har studieförbunden gått in även i det. Men studieförbunden är så att säga en större andel av kulturutbudet i Storuman och Rättvik. De är en större del av scenframträdandena. Kan man förstås konstatera att om vi har 340 000 scenframträdanden i landet som kulturprogram, så är det en rätt väsentlig del av antalet scenframträdanden generellt i Sverige. Men det är mer påtagligt att det är så i småkommunerna. Man kan också konstatera att i Jönköping och Helsingborg, de lite större städerna, så är det mera satsning på kulturinstitutioner i kommunerna. Så inte minst i Helsingborg, där den allmänna kulturverksamheten där det ingår i en ganska hög stapel. Och det innebär också att det är en större distans mellan studieförbundens kulturverksamhet å ena sidan och kommunernas kulturverksamhet å andra sidan. Och både kommunerna, både de kommunföreträdare vi har pratat med och de studieförbundsföreträdare vi har pratat med, ger en bild av att studieförbunden är mer aktiva och mer inriktade än de kommunala kulturinstitutionerna på att nå ut till grupper som ofta inte går på det offentliga kulturutbudet. Unga, äldre, invandrare, låginkomsttagare, lågutbildade. Och det gör man då inte minst genom att samarbeta med föreningar, med intressanta kommunala institutioner som äldreboenden, ungdomsgårdar och så vidare. Ser man till vad de här kulturprogrammen är, om vi går tillbaka till riket som helhet, så kan man konstatera att just musik och föreläsningar är det som är absolut vanligast. Och det här har någonting att göra med studieförbundens allmänna inriktning naturligtvis. Många studieförbundsföreträdare understryker att musikens volym i kulturprogrammen har att göra med att musiken är en av de kulturyttringar som har blivit en väldigt stor del av studieförbundens allmänna verksamhet. Inte minst i studiecirkelform. Och vi pratar mycket om rockcirklar och körer och andra musikyttringar som får förutsättningar för att öva av studieförbunden och i studieförbundet, inte minst då i studieförbundens rockverksamhet. Och då framträder de, och då blir det naturligtvis, då blir det ett kulturprogram när de framträder. Så det här har någonting att göra med kulturprogram eller studieförbundens allmänna verksamhet, att det yttrar sig också på kulturprogramsidan. Föreläsningar är som sagt inte lika självklart i många fall kopplat till studieförbundets allmänna verksamhet. Och det kan också ofta vara sett som en utåtriktad verksamhet för att dra ny publik. Det gäller många sorts kulturprogram, att det handlar också om att dra ny publik till studieförbunden. Och det vore intressant att se, och det håller vi på att undersöka, huruvida det finns ett samband. Om det är samma människor som går på samhällsorienterade föreläsningar som är aktiva i studiecirklar
och som är aktiva i föreningsvärlden, eller om det är så att det här är ett alternativ. För så låter det ju lite som ibland att det är lättare för människor idag, om man är politiskt intresserad, att gå på en föreläsning än att gå till ett studiecirkel eller ett långsiktigt engagemang. Och det kan också underlätta för nya människor som kommer från nya sätt att engagera sig, att komma till ett sammanhang vid ett tillfälle. Så det är, ska jag avsluta snart, men och lämna vidare till en mer öppen diskussion. Studieförbund handlar väldigt mycket om att ha en öppen diskussion, och föreläsningar följs också väldigt ofta av just öppna diskussioner. En sak som är väldigt värd att komma ihåg också när vi pratar om de här verksamheterna innan jag slutar, är att visserligen så har antalet program gått upp och antalet deltagare har också gått upp. Men antalet program har gått upp mer än antalet deltagare. Och som ni hör när jag talar om de här verksamheterna, musik på ungdomsgårdar, äldreboenden, föreläsningar i föreningslokaler och så vidare, så är det ju inte verksamheter som, trots att vissa kulturprogram drar väldigt mycket deltagare, så är det genomsnittliga antalet deltagare väldigt litet. Det handlar alltså om ganska små verksamheter och ganska många sammankomster. Så efter att ha visat en massa diagram på stora volymer, så ska jag bara citera en av mina intervjupersoner som sa till mig när jag hade pratat om volymer ett tag, att det är bättre att det kommer 8 som jag ser påverkas än att det kommer 80 som är passiva. Och det menar den här studieförbundsföreträdaren verkligen. Därför att vad det handlar om, oavsett vad det är för verksamhet vi pratar om, så handlar det för väldigt många av de som är verksamma i studieförbunden om att påverka människor, nå människor. Och det tror jag är mycket värdefullt att diskutera också, vilka man når och vad det gör med dem. Inte bara tänka sig en passiv publik. Då lämnar jag över till andra att säga någonting om detta. Ja.